Demi, bayar tu. Jalan mama. Video ya, kan ke? Telefon kau. Mama, jag hör ingenting. Hon säger sitt. En doktor, del i doktor. Jag är vit. Och jag är här för söndag vid 27. Och här är jag. Söndag vid 27. Det är söndag vid 27. Jag är här. Bruce är det. Det var inte jag. Jag tror att människor. Ni bjuder eller? Och sen. Stio lite bättre där. Jag har köpt pang. Jag pannkakor. Bagan tror jag. Ja, det där garau det där. Det garau. Det garau.